Vår musikgäst den här morgonen startade en raketkarriär redan som 13-åring tror jag. Han har deltagit i Melodifestivalen 2 gånger, nominerats för en Guldbagge efter filmsuccén Efterskalv. Och så har han gjort ett jättekritikerrosat debut, eller album med Jonas Gardell där han prisade för sina fina låtar. Jag tänkte vi skulle minnas tiden innan det blev lite tyst kring Ulrik Munthe, och det gör vi på det här viset. Tell the world I'm here. Tell the world I'm here to show you that I am sincere. Tell the world I'm here. Tell the world I'm here. Ja, det var några år sedan det där. Ja. Fint. Det gamla klippet. Ja, 2013 hos Jenny Strömstedt. Men du, det var ett tag sedan vi ändå såg dig i offentlighetens ljus. Vad har du haft för dig? Ja, men jag har väl jobbat mestadels. Men efter allt jag ville säga, albumet som jag släppte där i 2015, så, ja, men så tog jag och gick ifrån mitt skivbolag och jag flyttade till Göteborg tillsammans med min tjej. Och, ja, men skulle väl hitta vad jag vill göra nu. Liksom. Mm. För att jag kände väl att ja, men hela tiden så har det varit saker som händer och man jag bara hänger med. Typ, så här, ja, men det blev Melodifestivalen och så här, ja, då gör man ett album till det kanske. Och sen så, det går i ett lite grann innan man hinner tänka efter vad vill jag faktiskt göra. Liksom. Så kan man säga att det har varit ett sätt för dig liksom att bryta dig ur liksom den rollen du hade under några år? Ja, men verkligen. Ja, och ta lite saken i egna händer också. Försöka sätta upp lite egna mål. Och ja, verkligen göra något utifrån vad jag kan och vad jag vill. Liksom. Mm. Och du har ju också varit väldigt öppen och tydlig med din prestationsångesten och prestationskraven. Jag menar, herregud, du slog igenom så var det 13-åring. Ja, det är roligt. Ja, men liksom, jo, men det här facit du ändå har, CV-et eller man ska säga redan. Liksom. Ja. Alltså, det är väl inte konstigt att det läggs en tyngd på axlarna då? Nej, men jag tror att det är mycket av tyngden kommer nog från mig själv. Liksom. Men det hjälper ju definitivt till att liksom, alltså när man blir när jag blev en offentlig person och, liksom, och folk såg upp till mig och sådär, så känns det som att då vill man gärna leva upp till någonting. Och man vill på något sätt känna eller tänka att man ska vara bättre på allt. Fast det är ju helt omöjligt. Liksom. Mm. Men hur har de där förändringarna, dels prestationsångesten, men sen så det du gjort då för att bryta dig ur då, skivbolag och Göteborg och hela den där biten. Alltså kan man se det här i texter och liksom i ditt sätt att skapa ja, nu. Jo, men det kan man nog absolut. Framförallt så tror jag att man ser mitt, alltså, även om inte jag skriver allting är inte biografiskt så att säga, så är det ju definitivt tankar och känslor som är inspirerade av vad jag är i livet nu. Och jag kommer ju fram på ett annat sätt. Alltså, det blir ju mycket mer av mig eftersom att det är verkligen det här är bara jag som släpper de här låtarna liksom, och har skrivit dem tillsammans med en producent som heter Marcus Lindberg och låtskrivare. Vi hittar varandra och har liksom bollat de här grejerna. Och det baseras ju väldigt mycket på vad jag är i livet och mina tankar. Och så. Jag tänker på den första låten du bjöd på i morse, Before. Mm. Får jag de vibbarna i alla fall? Mm. Lite sådär. Ja, men verkligen. Och den är ju, som tur är så håller ju min relation med min tjej än så länge. Och det hoppas jag att det ska fortsätta. Ja. Men ibland så är det ju väldigt intensivt. Liksom. Mm. Och då kan man ju fråga sig om kommer man orka med det här hela livet. Mm. Ja, nej, men håller tummarna i alla fall. Ja. Ja. Men du, sen hade du också den här lilla detaljen som blev en stor grej. Alltså, Efterskalv, Guldbaggevinnare och allt vad det var. Alltså, har du mer skådespeleri på gång? Fick du liksom blodad tand? Jo, men det fick jag, absolut. Ja. Och det var kul också att vara i ett liksom sammanhang där det inte var jag som regisserade, så att säga, utan att jag var en del av någonting. Mm. Och på ett sätt så är ju, alltså, även artisteri är ju en typ av skådespel. Liksom. Mm. Men
Men än så, jag har haft några liksom provspelningar och sådär. Men det har inte riktigt gått vägen. Jag tror att jag behöver ganska mycket regi och lite övning sådär, om det ska sitta. Mm. Men det var, alltså, hade du det i det eller blev du själv förvånad över dig själv när du såg hur bra det gick och liksom att det gick och skådespela sådär, eller? Ja, men lite förvånad var jag kanske. Men jag tror att för mig handlar det bara om jag kan leva mig in i det liksom, så om man tar det seriöst så tror jag att jag kan, då kan jag skådespela det liksom. Ja. Sen kan man ju inte, om jag inte kan förstå det eller inte vågar hela vägen eller sådär, då är det svårare. Mm. Du, nu kom en EP. Ja. Blir det ut på vägarna sen då också? Eller? Det blir det absolut. Ja. Jag tror att de första spelningarna kommer vara i slutet av april, typ runt 20 april. Ska vi ha lite spelningar i Stockholm och Göteborg och Karlstad tror jag också. Mm. Och eventuellt Norge och sådär. Härligt. Jag önskar dig all lycka i livet mycket. Och i artisteriet. Tack, det var jättekul att ha det här, och ja, kul. Det lät väldigt, väldigt bra. Tack. Och om ni nu hör intervjun här och tänkte, hur lät det då tidigare i morse? Ja, men då går ni in på vår Facebook-sida eller på TV4 Play och då ser ni låten Before och Say Goodbye, vad du bjöd på. Yes. Jättebra. Tack snälla. Tack så mycket.